Satellarradio modem finns även i 10 watts version och om den ska jag berätta mer nu. Det här är en satellar i 1 watts version. Den består av en 1 watts radio och en central unit. Just den här kombinationen kan överföra information via både Ethernet, USB, RS-232 och RS-485. Om man då ersätter 1 watts radion med 10 watts version så blir det på det här viset. Fortfarande en central unit monterad på en radio unit, men i det här fallet ett 10 watts radio unit. På baksidan av enheten så finns det kylfläns och kylfläkt, vilket håller driftstemperaturen på en bra nivå. I botten på enheten så finns det anslutning för USB, RS-232, RS-485 och Ethernet. Och även en strömmatningskontakt och en antennkontakt. Och om det är så att du idag har en 1 watts version av Satellar och behöver uppgradera ditt system för att nå längre, ja, då kan du använda din befintliga central unit och byta ut radioenheten till en 10 watts version istället. 10 watts versionen den går att montera på din skena med displayen utåt om man har display som tillval, eller på sidan med sidan utåt där man då har möjlighet att avläsa ett antal signaler på lysdioderna. Det finns din-skenefästen till Satellar och det finns också ett speciellt fäste för att montera den mot en montageplåt eller mot en din-skena. Och det här fästet ger då en liten distans på baksidan för att luftcirkulationen ska fungera optimalt. Tack vare att den här enheten har en uteffekt på 10 watt så når den avsevärt längre än en 1 watts version. Om du känner dig osäker på vilken version du ska välja, eller du kanske har ett system där du behöver hjälp, så hjälper vi dig naturligtvis att räkna ut vilken utav versionerna som passar bäst för dig. Om du har några frågor om Satellar radiomodem i 1 eller 10 watts version så hör av dig till oss så berättar vi mera.